Nu blir det så bra, vet du. Nu filmar jag dig. Ja, men det var ju bra. Det var ju bra så där. Nej, det var snart en stor cyklist. Kan det gå? Kan det gå? Nu blir det så bra, vet du. Nu filmar jag dig. Ja, men det var ju bra. Det var ju bra så där. Nej, det var snart en stor cyklist. Kan det gå? Det var ju bra! Det var ju bra! Kan det gå?